Att vara kär är en ganska fantastisk och underbar känsla som du kanske har upplevt någon gång eller upplever just nu. Men vad är det egentligen som händer i kroppen när man är kär? Så för att ta reda på det här har vi tagit hit en riktig expert. Hej och välkomna till andra avsnittet av LTHs julkalender. Idag så ska vi prata om någonting riktigt, riktigt roligt, just kärlek. Och till det har vi Ulf Elvik här som är professor i bioorganisk kemi. Kan du förklara för oss, vad är kärlek egentligen? När vi säger att jag är kär så är det egentligen, vi är lite slarviga där. För att det är egentligen tre helt olika system i hjärnan. Det första av de här systemen, det kan vi kalla för lust. Och det är bara sexuell attraktion. Vi liksom känner det inför någon. Vem som helst, hur många gånger som helst, när som helst, hur som helst. Här finns liksom nästan inga begränsningar. Men sen går vi helt plötsligt och blir förälskade i någon. Och då är det ett helt annat system. Då låser vi helt och hållet på en person. Och mycket talar för att vi inte kan vara förälskade i mer än en person åt gången. Och sen, efter det här så kan man få någonting vi skulle kunna kalla kärlek eller kanske djup vänskap. Det vill säga, det är personer som man mår väldigt bra tillsammans med. Det kan vara ens partner, det kan vara föräldrar, det kan vara barn, det kan vara riktigt nära vänner. Och här får du plats en handfull personer. Svårt att säga exakt hur många, men här får du plats några stycken i alla fall. Så att de här tre faserna, de behöver inte komma i exakt den här ordningen heller. Men visst, det är ju rätt vanligt att man först känner lust och attraktion. Sen blir man förälskad. Och sen går det här över i en kärlek. Men hur länge kan man vara förälskad? Det här med hur länge en förälskelse varar varierar en del. Och det varierar jättemycket mellan olika djurarter. Fåglar är förälskade i 3 minuter liksom. Hundar i ett par månader. Vi människor, vi kan vara förälskade i någonstans mellan 1 och 2 år. Oftast 18 månader ungefär. Sen är förälskelsen över. Så är det. Men med lite tur så har den gått över i en kärleksfas istället. Och om någon säger att jag har varit förälskad hela mitt liv. Nej, då är det inte sant. Då är det bara att man misstar den här förälskelsekänslan med kärlekskänslan. Men den här förälskelsen, skulle man kunna ta den i pillerform? Ja, det där är en bra fråga. Skulle man kunna ta ett kärlekspiller? Ja, då behöver vi veta lite mer om hur en förälskelse egentligen går till. Och vi har 3 signalsubstanser i hjärnan som är extra viktiga vid en förälskelse. Det är dopamin, det är noradrenalin och det är serotonin. Och dopaminet, det är den som gör att vi blir så där fånigt lyckliga. Att vi mår så vansinnigt bra vid en förälskelse. Sen kommer noradrenalinet. Och den ökar också vid en förälskelse. Och den gör att man får massa fysiska effekter. Ni vet, hjärtat kan banka. Det kan vara att man liksom man rodnar, man blir lite varm, man kan inte sova, man är inte hungrig. Liksom. Allt det där, det är noradrenalin som styr. Och sen är serotonin. Och serotonin sjunker vid en förälskelse. Och det gör att man låser på en person. Man blir extremt fokuserad. Och sen får en rolig effekt till. Omdömet stängs av helt. Det finns ju liksom inga fel hos den man är förälskad i. Sen efter 1,5 år så börjar det dyka upp massa konstiga saker. Man har varit där hela tiden. Jag har bara inte sett det. För man har så liksom omtöcknad av den här stormen av signalsubstanser i hjärnan. På din fråga då, skulle man kunna ta ett piller för det här? Ja, det är så alla droger funkar. Eller hur? Vad de gör är att de liksom tjuvkopplar in sig på det här systemet. Så du får de här känslorna utan att du ska ha det. Och eftersom det är så lätt att få den här känslan så blir det ett väldigt, väldigt starkt beroende. Så att vara förälskad och drogberoende, det är rätt nära varandra. Problemet är att de här drogerna kan ju göra att det här systemet slutar funka. Man kanske aldrig mer kan bli förälskad om man tagit droger tillräckligt länge. Okej. Men så de här drogerna då skulle inte kunna göra att man blir förälskad i en person liksom? Nej, det är nog väldigt, väldigt svårt att göra, du vet, en kärleksdryck. Den funkar rätt dåligt. Däremot är det ju inget som säger att du inte kan bättra på dina chanser på en dejt. Mm-hmm. För att ska man nu gå på en dejt och så vill man att det här ska bli en bra dejt, liksom, då ska man inte gå fika. Mm-hmm. Nej, fika är jättetråkigt. Liksom.
utan man ska göra något äventyrligt. Okej. Okay. Mm. För då ökar dopaminnivåerna. Och ökar de så blir man lyckligare. Mm. Och om man sedan dessutom gör någon riktigt tävlingsinriktad sport. Så då kommer testosteronnivån att öka. Hos båda liksom. Testosteron är ju viktigt könshormon både för män och kvinnor. Och om det här ökar, då sannolikt att lusten ökar lite också. Så spela tennis på nästa dejt. Tack så mycket för det här, Ulf. Jag hoppas att ni har lärt er lite mer om kärlek. Missa inte att titta imorgon. Hej då! Hej.